Nej! Vad sjuk du är, Tilda. Pappa hade slagit mig med hammaren. Det här har du aldrig berättat. Men jag hade kommit ihåg nej, det här. Jag vet inte om jag vågar ha dig här. Oh my god, vad sjukt. Det har du aldrig det börjar sagt. Jag bara, nej! Nej! Du hade kunnat vara Thomas. Shit, du hade kunnat vara Thomas. Quick. Ett, två, tre. Hej, tvillingen Lindberg här. Amanda, kan du ens vara synk? Så nej, det är jättesvårt för mig att men det vara känns det som att vi inte når varandra nu. För det är någon känsla som här. Stör. Hej, tvillingen Lindberg här. Emma och Anna och Tilda! Välkommen tillbaka. Guess who's back? Ja. Back again. Det är Emma. Hur känns det att vara tillbaka, Tilda? Det känns jättebra. Mm, jättebra. Vill du säga vem du är? Oj. Tilda är en god och glad tjej på 24 jordsnurr som gillar att äta glass och vara med sina vänner. Det gör du verkligen. Vet inte ni vilken jag är nu så vet ni ju det efter denna videon. Exakt, det vet vi. För den här videon kommer handla om Tilda. Hon har gjort ett quiz. Som jag och Emma ska tävla i. Och se vem och som se kan vem som kan bäst och mest om Tilda. Så det är du som förberett den här videon. Ja, jag är med. Och jag är lite nervös för att det känns som att hon kommer komma med saker som man ska kunna och så kan jag inte det och då kommer jag skämmas. Och jag kan ju lägga till liksom att det här är mina bästa vänner. Sluta nu. Om jag tror på bästa så kan ingenting. Och jag kan lägga till att det här är inte min bästa vän. Då var det Tilda. Dags för Tildas quiz. Vem kan mest om Tilda? Av Emma och Amanda. Så världens längsta jingle. Jag tycker att den var bra. Är ni taggade? Jag är redo. Nu kör vi. Första frågan. När jag var liten så gick jag hos en dagmamma. Gjorde du? Det gjorde jag. Det visste inte jag. Det har du aldrig sagt. Det börjar sagt. Bra där. Jag har aldrig sagt det, Tilda. Var jag visste det? Mm. Ja, för du träffade den här dagmamman bara för ett ganska... Vad är frågan? Men då... Vad är frågan? Jag fick då, liksom nu, väldigt lätt blåmärken. Mm. Jag får väldigt, väldigt lätt blåmärken. När jag kom dit till dagmamman så hade jag jättemycket blåmärken oftast. För att jag var lika klantig som jag är nu och jag trillade mycket och sådär. Men jag ljög och sa att något annat hade hänt mig varje gång jag hade fått blåmärken. Vad sa jag hade hänt? Nu vill jag att du svarar. Alltså jag har två förslag. Men alltså det här känns så bekant. Men det kommer det här fram i mitt huvud. Vet jag att jag har sagt 110%. Det är någonting som klingar men så känner jag ändå. Det känns inte rätt. Nej, det känns inte rätt. Känns inte rätt. Jag har ett förslag men det känns absolut jätte. Och jag tror att vi har kanske samma förslag men det känns som att jag skulle reagerat mer om det var så. Vad kul om ni säger samma nu för att ni kan läsa varandras tankar. Men och sen så är det något helt annat. Okej, jag bara säger det för att jag skäms. Vänta. Okej, Emma, vänta. Du ska bara komma till mig. Nej, alltså jag skrev cykelolycka. Men jag tror inte det. Nej. Jag skrev också att du sa att ditt syskon hade slagit dig. Men jag tror inte det heller. Ska du välja något av dem? Cyklingen. Vad har man där då? Att du har ramlat av en häst. Men att jag tänker så här att du i samband också skröt om att så här, åh, jag har en egen häst. Och jag har ramlat av från hästen. Det är så jag och skriva att ramla på saker. Jag menar inte. Men så tänker jag också att du skulle typ så här säga att någon, alltså din syskon eller din pappa eller någonting hade slagit dig. Typ. Mm-hmm. Men vad är det? Men jag chansar på häst. Det är fel. Jag sa att pappa hade slagit mig med hammaren. What? Sa och att det var därför jag hade så många blåmärken. Skämtar du? Nej, så att mina föräldrar... Oh my god, vad sjukt. Får tillägga, min pappa är inte våldsam. Ni kan vara lugna, det har aldrig hänt. Det här har du aldrig berättat, men jag hade kommit ihåg nej, det här. Jag hade också kommit ihåg det här. Men hammar också. Du, alltså, Tilla, jag kan tänka mig att du var ett sånt barn som stod i affären och sa till någon främmande så här: hjälp mig, det är inte min pappa. Ja, det skulle jag
snacka om det här. Nej, men det, så det har inte hänt, ni kan vara helt lugna, han är inte, det har inte hänt i närheten. Men jag, alltså, jag vill väl ha en story på att jag hade lite blåmärken, och då tänkte jag att mina kompisar reagerade på det här och var så wow, nej. Och då tänkte jag att ja, då kvinnade jag ännu mer och bara ja. Det gud, det är som Thomas Quick. Thomas Quick. Det är som Thomas Quick, att han så här, ju mer bekräftelse han fick, desto mer lögner drog han. Ja, det är så. Du lika. Hade kunnat vara Thomas Quick. Shit, du hade kunnat vara Thomas Quick. Quick. Ja, Quick är så här detta. Quick. Ja, nej, men det var det som hände. Så vad sjukt du är. 0-0. Vad sjukt du är, Tilda. Jag vet inte om jag vågar ha dig här. Jag har 4 stycken syskonbarn. Mm. Oh, vad heter de? Nej. Det här ska vi kunna, Emma. Ja. Filanna. Ja, det börjar klicka till i huvudet, men det är liksom det som att man har det på tungan och så bara kommer det inte fram. Jag har ingenting. Det här är skämmigt, sånt här ska man kunna. Det här är så skämmigt. Jag kommer inte få rätt på de två sista, så jag ska nej, ta ett alltså. Okej, jag säger nu. Amanda har alltså 2 namn och 2 siffror på sin mobil. Mm. Ska kolla. Nej! Nej! Hur skrev Amanda? Så! Va? Skämtar ni eller? Ja, du skrev samma sak. Exakt samma som du gjorde nu, visade mig, skrev hon. Alltså i det styr. Men ska vi säger dem då. Det första som vi har träffat heter Melker. Och den som vi vet men som vi inte har träffat. Vet du att det är samma namn? Är Eddie. Ah, ja, vad sjukt. Ja. Och sen har jag skrivit kille 1 och kille 2. Ja, och då har skrivit kille 3 och kille 4. Så det var exakt samma. Oh my god. Men då kan jag säga så här, Melker är yngst och Eddie är äldst. Mm. Så att 2 mellanbarnen där. Mm, stackars dem, de är bortglömda. Ah. Aston, Aron. Nej. Är det något på A? Nej. Är det inte. Nej. Då klickar vi bort det här. Ja. Det är liksom jag tänker att det är i stuket Eddie. Vill ni veta vad jag säger? Ja. Mm. Den som är näst yngst då efter Melker heter Billy. Ja! Ja! Ja, men det visste jag. Mellersta killen heter Charlie. Ja! Alltså jag tänkte Charlie! Visste ni det här? Ja, nu visste jag ju. Ja, fast, alltså. Jag vill okay. att ni säger, okay. eller skriver ner, 3 stycken saker i matväg som jag avskyr. Oh my god. Och då menar jag inte saker som är så här, jag äter inte det så ofta, det är inte så gott. Utan 3 saker som jag är så här, jag tycker inte det är gott alls. Gud vad svårt, för vi äter ju bara goda saker. Ja, det är det jag tänker också. Ja, alltså det här är svårt, jag får gissa för jag kan inte detta. Jag tänkte att jag skulle kunna, men så... Jag är så besviken. Jag kan inte det här heller och jag kommer bli arg för att jag kommer komma på, alltså... nu kommer jag på någonting. Vänta, jag tror att detta är någonting som du kanske har sagt. Fast nej, det är fan, det är inte det alltså. Jag har skrivit koriander. Okej, mm-hmm. Det har inte jag skrivit. Det stämmer. Yes! Jättebra, jag gillar inte koriander. Nej. Alls. Fan vad det kunde jag räknat ut, för det vet men jag. Men det är ju så här, det är 50-50. Hälften av världen gillar koriander och hälften gör inte det. Jag är den hälften som inte gör det. Ska du säga nästa då? Ja, alltså den här vet jag ju att du inte gillar, men jag tror inte att den klarar sig, att det är så illa. Okej, okay, Men det är konsistensen på svamp. Nej. Och det har du börjat lära dig, så att den räknas ju inte riktigt. Nej, och jag älskar också svamp. Smak. Jag tycker inte så det. Så konstigt att du gillar svampsmaken och bara. Men vänta, håll med mig här. Det kan ju måste vara flera som gillar svamp men inte gillar konsistensen på svamp. Väl? Mm. Och det här är också en sån som du avskyr, men nej. Du gillar ju inte heller thaimat. Nej, men det stämmer inte. Men det äter du ju. Jag älskar thaimat, men det är också det är för min allergi. Jag är allergisk mot kyckling och räkor, så därför jag tänkte att jag skulle spiva kyckling, men så tänkte jag det är bara att du är allergisk, du hatar väl inte det eller? Nej. Nej, så det var. Nej, det är fint. Nej. Då hade jag också skrivit bönor. Nej. Och jag har skrivit ädelost. Ädelost? Fast du gillar inte ädelost. På det man har på pepparkaka? Nej, sån här riktig mögelost som man skär bitar av och har på kex. Liksom, som en grön. Jag har faktiskt gett det till dig en gång. Men jag tror inte att jag tycker det. Nej! Jag blir lite osäker på vad jag mögelost. Ätit. Gillar du mögelost? Nej, men jag äter inte så mycket ost alltså, in general. Nej, liksom. Men det är ändå fel, för jag vet ju inte det. Men vad fan! Så du kan inte locka till dig poäng här då? Jag får föreställa. Tyvärr, Emma. Men du får 1 poäng. Koriander var jättebra. Bra! Ja. Och min sista. Ja, vad är det här? Det är tonfisk. Eller makrill. Tonfisk heter det. Ja! Shit, vad bra!
Jag är förvånad över mig själv. Ja, men ett var då ju, och helt olika. Ja, då är det fortfarande lika. Okej, här kommer nästa då. Vilket var mitt allra första betalda jobb som jag hade? Oh, vänta, oh my god. Oh, jag vet inte om jag är helt ute och cyklar nu eller om jag vet det. Okej, vad har du skrivit? Den här i kiosken, eller glasskiosken i Långa Sjökamping. Nej. Mm-hmm. Jag har skrivit glasskiosk, men jag tänkte att det var på Långa Sjökamping. Mm. Glasskiosk är helt rätt. Men det är inte på Långa Sjökamping, jag var i stan. Det är roligt att du älskar glass och ditt första jobb hade med glass att göra. Ja. Det är roligt. Det är faktiskt kul. Hur många olika städer har jag bott i? Kan inte namnet på staden så vill jag ha vart det ligger i alla fall. Jag vill ha namnet på staden när jag har bott i. Stavas detta? Stavas man det? Jag måste tänka din livshistoria. Ja, gå långt in nu. Vad heter det? Jag kommer inte på! Tänk! Vad är det du inte kommer på? Där du har bott! Jag kommer inte på vad det heter och jag blir så arg för jag kommer inte på det. Men Amanda, då kan du börja. Ja, alltså städerna. Asarum, det är ingen stad. Det är ingen stad. Asarum är en by. Det är ett, men vadå, är det, säger man Karlshamn då? Mm. Ja. Jaha, ja, Karlshamn. Mm. Men det vet jag. Ja. Ja. Jag är från Karlshamn. Karlshamn började du bo i. Ja. Sen så flyttade du till ett ställe som jag kommer inte på vad det heter. Men din bror spelade hockey där. Du kommer inte på vad det heter. Men man, sluta! Jag kommer inte på vad det heter. Nej, okay. Hoppa nästa. Över den då. Jag har skrivit där din bror spelat hockey. Man kunde åka skidor där. Det är inte Alperna. Så, kan du säga städerna? Ja, och sen så Malta. Ett land. Det är ett land, ja. Jag vet inte vad stan heter, eller? Nej. Sen Göteborg. Ja. Yeah. Och sen i Stockholm. Mm-hmm. Jag skulle kasa sen. Schweiz. Ja, men oh my god, jag tänkte att det låg exakta Schweiz på. Och det är ju Alperna, va? Visst? Ska jag säga ja eller nej nu? Ja, det är Alperna. Det är Alperna. Ja. Och det är Schweiz. Och det är Schweiz. Sen var det Malta. Jag kan få ett halvt. Eller sen du flyttar hem och så till Malta. Och sen så är det Göteborg och sen Stockholm. Bra! Emma, alla rätt. Amanda, 4. Men kan jag inte få åka till halv, för jag sa Alperna och jag sa där din bror. Nej, du sa det inte. Alperna, sa du. Det är inte Alperna. Och så skrattade du inte åt dig själv som att säga, det var ju ett knasigt förslag. Ja. Alperna. Det är inte Alperna. Nej, jag chansade på Alperna. Jag sa att jag trodde att det var Alperna. Nej, du sa det inte. Ja, men coolt att du bott på så häftiga ställen. Så att man inte kommer ihåg dem. Ja. Du vet hur många ställen vi har bott på. Nu är det här en video om mig. Jag vill veta. Säg vad vi har bott. Men då ska du säga nästa fråga. Det räknas som en by. Alltså inte vi uppgifter. Jag tänker inte svara jo! På det. Jo. Okej, ni har bott i Svängsta. För ni är därifrån. Ja. Ni har bott i Skara. Ja. Ni har bott i Göteborg. Ja. Så. Nej, ska. Nej, men vänta. Det är två till. Ni har bott, vänta stopp, jag kan det här. Ja, vad bra. Ni har bott också. Alltså ni spelar teater överallt. Det här känns så skönt ändå, för då känns det mer okej att byta. Ja, jättekul. Har ni gått på någon mer teaterskola någonstans? Ja, det är det jag försöker tänka nu. Ni har gått på Skara, ni har gått på mer. Ni har gått... Var låg den? Det låg väldigt nära Skara. Okej. Okay. Jo, typ en timme ifrån, två timmar, tre timmar ifrån. Ungefär fem, sex, sju timmar ifrån. Alltså vi kände ju det ju umgicks med dig när vi bodde på ett helt annat ställe också. Men skämtar ni med eller? Fast du var aldrig där och hälsade på. Ja! Ja, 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 förlåt. De har bott i Portugal också. Ja, oh my god. Ja. Jag visste att ni bodde i Portugal. Och ni var där till och med 3 månader, det vet jag. Men ett till ställe i Sverige. Jaha. Ni har bott i Småland. Nej. Ni har bott i... Skåne? Ja. Lund? Nej. Malmö? Nej. Helsingborg? Nej. Ja! Helsingborg. Helsingborg. Ja, utanför Helsingborg. Ja. I en liten håla som heter Rå. När då? När vi gick på Sundsgården. Sundsgården! Det var det jag sa att bara, fan, det är någonting med. Är någonting med. Vad är det för när jag... Ja, era teaternissar, ni hoppar runt. Vad är det för stjärntecken? Nej!
orkar inte. Nej, men tilläggs. Ja, men jag är 100%. Jo, men jag kan. Jag fyllde år i torsdags, så att, ja, är man lite så här, kan lite så, då vet man det här. Jungfru. Bra! För grejen är att vi är ju precis i mitten, så att beroende på vissa ställen så står det att vi är jungfru och på vissa ställen står det att vi är vågen. För att det, ibland så byter det den 22 september och ibland på vår födelsedag den 23 september. Vi förlorar med en veckas mellanrum bara. Så exakt. Vi, hur många videos är jag med i på er YouTube-kanal? Oh my god! Oj. Och då ska jag tillägga, jag räknar bort de här, jag är med i något snabbt telefonsamtal när du ringer mig i någon video när jag inte ska vara med. Alltså de klipper bort, utan där jag har en bärande del, där det liksom handlar om mig på något sätt eller så. Ja.